Vad har han gjort? Ja, men vi går ut fortfarande. Nej, är det sitt fast eller? Ranko, Martin. Det var bytt. Det finns för kitten då. Han är där borta. Ja, hur ser det ut? Här som var tomt då. Kom igen! Vi får luga på. Fyra träningar bara. 1, 2, 3. Bara! Stopp! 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 Så de är inte. Jag har ju lite blatteblod i mig. Mer jackor då, men. Lugnt, jag finns ju idag. Mer jackor. Det är ju fyllt. Amatörer. Ryck inte det. Nej, nej, okej. Jag tror att du inte fryser. Jag vet inte. Även om du vill köpa äkta, de kommer ge dig kopier. Exakt. Jag kommer ihåg, vad fan var det? Jag var ung, du vet. Gran Canaria eller något sånt. Så gick jag med min farsa, du vet. Så var det någon sån typ som skulle sälja guld. Jag svär, det var en sån länk, du vet. De svär på att köra det äkta guld. Ja, vad kostar det? Fint. Men det är press! Kom igen nu, Varda, från början! Kom igen! Vad sa du då? Det är helt rätt, Oman. Flytta upp honom en gång. Oman. Evia. Kom och rörelse, gubbar! Stå till still! Dennis, Dennis! Bakom där, Dennis! Boris! Backa!
Boris, Boris, tar du det så flytta in Petter istället. Maj, Maj, bakom dig! Ja, kolla honom hela tiden. Mitt i mål!
En Mosby, Mosby här! Fall i räcken bort! Akta dig med, akta dig med! Jimmy! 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 Här, det här var så att titta på! Kom igen, Boris! Utanför Jimmy! Och tack! Dennis, tillbaka Dennis! Hej! Samma yta, Rico, dra dig in istället! Dra dig in! Hej!
Ja. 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 Ja, det är fel om det här är för mig.
Jag tar på en rostkorg, va? Krossen! Kom fram! Boris, kom ut med den, Boris! Boris, full skott, Boris! Nej, han får sikta, Boris! Nej, titta vad som händer när han siktar! Hur går med det snacket? Backa! Jag slår den aldrig där kort. Backa istället. Rivin, det kommer längre. Här är Andreas. Andreas! Ja, vi går på det stället. Nu ställer Tonje, backa för Dime! Backa! Backa Tobbe! Eriko! Ja, han kommer här med. Vägen Erik, vägen! Ditt offside, ditt offside! Nej! Kom. Eller målet. Kom, Petze, Petze! Kom på det, Petze! Jag vill kolla på storbildsskärmen där. Stopp det och ni måste!
Nej, backa till halva, backa till halva. Boris, halva. Boris. Boris. Håll igång foten. Gå på den. Gå till, gå till! Gå in nu, gå in nu! Är det tajt? Kommer ur, han kommer ur! Nej! Ta den med händerna! Är det tajt? Nej! Sluta dig! Gubbar, Jimmy! Trunta dig, stäng igen! Lunkis! Backa lite, backa lite! Sitta på Donny eller Homan om det går. Kom igen Daniel! Kom igen! Persson!
Idi! Jo, jo!
Det är bra, killar! Dennis! Helt rätt, du står stilla stående! Nej, kom igen, blått här! Inte tillbaka, Schmein! Kom igen! Kom igen! Vi har bara företräffat boll först! Filip! Ta du här, Filip! Kom igen, kött om jag bara, kom igen! Kom igen! Kom igen! Var det lugnt? Kom igen! Kommer det bakifrån också, Gebar? Ha koll på han! Han yta, yta, yta! Kom igen! Han såg det därifrån. Han hade vinkeln. Ja, ja. Kommer se på YouTube sen. Rörelse, gubbar!
Grabbar, vi måste ha rörelse där framme. Vi vill ha boll, det är för stillastående. Kom igen, grabbar. Kom igen. Smaj, smaj. Upp en gång, smaj. Bra. Bra, smaj. Mycket bra. Spel upp Petsi också. En gång. Mycket bra. Petsi. Smaj, gå upp, smaj. Gå upp, smaj. Bra, Jansson. Boll. Kom igen, Jimmy, kom! Kom igen, Jimmy! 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 Kom igen, bra, Dennis! Rätt för vägen, bara visa! Vad var det, Mås? Nej! Det är ju på! Det är offside. Kom upp lite där! Det måste du som blåste älgar, va? Jag måste blåsa. Häng med Petsi! Bra! Andreas! Gå Schmaj! Gå Schmaj! Helt rätt! Gå Schmaj! Vinner vi vissa? Framåt! Ja, bra! Håll i mitten! Ensam Bergkvarn, ensam! Håll i, ensam! Ligger du kvar? Det är bra!
Det är Borg, eller Borg, eller Borg. Jag går dit, Jonsson! Daniel! Kom igen, gula! De måste vara där! Kom igen, Vitte! Rikko! Polit! Dime, 5 meter bak bara. 5 meter bak. Vi har toppen i Lund. Centrera Boris. Centrera. Hej! Musti! Musti du! Gubbar, bocka lite ut nu! Får vi kriga om vi visar var vi har bollen när den kommer också! Håll upp lite! Kommer ryggen!
tysken. Kom igen, man! Det är det gula! Kom igen, var du! Ligger det inte så sjukt när vi jobbar samtidigt? Rico! Nej, så bra. Rico! Rico, snacka med Rivin! Hela tiden! Kan gå att ta med tre! Kom igen, gula! Va? Kom igen, gubbar! Kom igen, Varda! Vilken bra, Boris! Bra, Boris! Kom igen, Utby! Boris! Nej, han är inte så bra! Du tar på sikte! Döda, döda! Kom, Boris! Ett till slag! Ett, Boris! Helt rätt! Helt rätt! Hoppa! Oj. Åh, bra! Tillbaka, tillbaka, Robby! Tillbaka! Ja, bra tänk! Kom igen! Dennis. Kom igen Dennis, bra, kom igen! Mycket bra! Det är bra Tobbe! Men Varda, snacka med Dennis då, gubbar! Har du sprickat? Bra där, Bari! Visa, gubbar, visa! När den kommer, Boris! Backa centralt lite bara! Bra! Kommer den, Boris, andra bollen! Andra bollen! Ja, andra bollen, det är bra! Ligga oss. Ah, rätt igen! Rätt igen! Frick, frick! Jansson! Ta ni Tobbe så länge! Dennis, Dennis! Tobbe, ta en större! Positiv, positiv! Titta upp, Fille! Titta upp! Ingen som går på, Fille! På nio, Tobbe! På nio! Håll upp, Tobbe! Rico! Sejfa här, Rico! Rico, kom över! Igen! Kom över! Där! Kom igen Vardar, kom igen Vardar! Boris, Boris, Boris! Kom igen, här är Litonien! Bra gubbar! Kom igen! Kom igen!
Tillsammans nu, gubbar! Ante! Kom igång igen nu! Det är mycket bra, Borg! Kom ryggen nu! Kommer ryggen, kommer ryggen! Ja, bra! Kan du in? Fick du med den? Den går lätt att missa. Nej. Den går lätt att missa. Fan, du gillar den där, då? Kom in, kom in, kom in! Du är med! Bara Isa. Om du orkar, om du orkar! Här är du, Tobben! Linjedomarna, vad kan vi värma upp? Bakom det blir jättebra. Bakom där? Ja, precis. Hinner du med i mina ruscher? Ja, det går bra. Ribin, backa Ribin! Ribin, dra det höger.
Tillbaka Holman, tillbaka Holman. Tillbaka. Det går bra. Kom igen där. Trampa Jablonski, trampa! Låskillar! Vi är med. Va? När vi kommer därifrån hit. Vi är med, när vi kommer därifrån hit. Kolla när Filip kommer. Är vi med, när vi vänder på spelet. Du ska spela till Filip, så drar du dig inåt istället. Hänger du med? Boris, tillbaka Boris! Kom igen! Nu! Kör! Det är över! Gå, Jablonski! Höger! Kom igen, jogga dig med Daniel! Kom igen, gubbar! Kom igen! Där, kom igen, Rivin! Kom igen, Rivin, jogga! Fortsätt, Rico! Ja, vi är med! Kom igen nu gubbar, vi får inte tappa här nu! Kom igen nu! Kom igen Rivin, Rico! Kom igen! Kom igen, dra ner dem! Boris! Ta mer ansvar, Boris, tillbaka lite nu! Kom igen! Dennis, bakom dig! Där! Bort in nu! Ante, hela vägen! Det är bra! Innan, Dennis! Ja, det är rätt. Kom igen Vardar, kom igen! Oh.
Kom igen nu Dime, kom igen! Kom igen! Jag säger kom igen Dime! Våga liksom forward Andreas! Andreas, jag ligger på sista gubben mera. Trappa på oss! Stora hörna! Hörna! Bra, det var oss! Jablonski! Koncentration nu! Blondin, giv mig dörren! Göran! Hålla med i mitten, Göran! In i mitten! Kom igen, det är hem bara om målvakten tar den. Stanna rätt eller? Kom jobba hem! Push mig! Push mig! Stanna där, Pelle, ställa. Push mig! Det faller inte mer. Fan! Fitti! Kom här! Gå på ytan, du måste gå på eget någon gång. Ge mig! Kom här! Backa Reban, backa! Det är så bra! Tillbaka, Revin! Där var du! Daniel, byt med dig, eller Dime lite! Får du ta lite bakåt här? Jättebra, Bange, bara bra, Ante! Går jag! Lägg på ytan! Går jag inte! Kör! Stor Dennis! Stor Revan! Bra nivå! Kom med Dennis! Hoppe! Hej! Kolla där! Filip, bakom dig Filip! Boris, ta jobbet nu Boris! Nu är vi många här bak! Men spelar vi in det här? Kabbar, nu orkar vi bakåt också! Kom igen där! Vänd er om! Hoppa! Ja, du måste. 5 minuter till, Taj, det orkar du. Det går själv på. Gå nu! Kom igen! Jag håller igen nu! Kom igen, jobba! Hjälp henne! Kom igen Boris! Fortsätt jobb! Han höjer ju flaggan efter att han skriker. Jag känner mig.
Framåt! Lugn Martin! Där är från igen utan! Jag jobbar till Martin! Ta upp ett! Kör framåt! Håll igen! Vänder vi nu! Vad tar vi kör? Nej! Hela vägen Jablonski! Hela vägen! Bra Tobbe! Bra Tobbe! Och så tillbaka Jabbe! Häcken Martin! Häcken! Rulla! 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 Gå Martin, gå Martin! Bra! Bra gubbar, låt dem jaga gubbar! Bra, det är trött! Framåt Jablonski, framåt, framåt! Kommer du gubbar? Kommer du gubbar? Här! Bra! Pappi! Kom igen Donnie! Kom igen Donnie! Kom igen Jablonski! Det är du! Ta jobbet Martin! Ta jobbet! Det är våran! Det är våran! Tobbe! Gå tillbaka när han tar äggen. Ja, får du tillbaka va? Gå, gå, gå! Hej, Martin, backa in! Backa in, Martin! Gör han? Daniel! Inte på hög nu! Träffa målet! Daniel, orkar vi? Bra! Nu går vi på boll, gubbar! Stanna Andreas, stanna! Sök upp gubbarna, sök upp gubbarna! Fille, bakom dig! Ante, kom en långt, Ante! Lugn gubbar, lugn! Lugn! Sitta på Daniel, sitta på Musti, sitta på Daniel! Martin, ta vänster! Kom upp Martin, Martin, kom upp lite Martin, kom upp, kom upp. Gå, gå Martin, gå Martin, gå Martin, gå. Kom Jablonski, kom! Ensam Pelle. Upp laget, Homan Dennis, upp det! Thank you.
Filip, ta det lugnt, Filip! Kom igen!
Koncentration bara, Andreas! Bort på mål! Håll i din med! Filip! Hej! Akta, han kommer. Förläng! Tillbaka! På Filips plats! Bravo Filip, Odrichlo! Vinner vi det så är det en kampanj där. Direkt. På fredag? Jajamän. Uff, på fredag också. Fredag, är det? Ja, kan det bli bättre? Vi ska köpa sådana här guldhattar. Vad är en rysterna mot sig? Då kommer vi släppa bollen där. Då ska vi se allt som vi ser på FIFA. Ranko! Ranko tillbaka! Bravo! Odi! Fot! Fotsaj! Dobre! Bra Martin! Bra dig!
Nej, fan inte banan upp och gå. Va? Backa Ranko, backa! Backa Ranko! Vad jag vet inte. Backa Martin! Full fart Martin! Full fart! Här, hur gammal är du? Alltså för att jag menar, det är inte många... Här, här Ranko, här! Jobbigt Ranko! Visa där, Jablonski! Han har ändå fått spela. Bra pappi, att du ligger rätt. Ranko! Lugn, växtspel. Spel enkel, Ranko! Orkar vi Martin, orkar vi Martin? Kom igen, Ranko! Det är rätt, gubbar. Synd är seat! Rakko! Är det slut? Nej, du får inte. Vad ska du göra? Du har kämpat. Vänta! Jag tror det är du. Vad sa du? Det är samma gutt. Avgjord hemma. Avgjord hemma. Ägget, kan inte du springa i kallingar? Du måste gå, va? Vi vinner ju bara för dig. Du måste komma i kostym nästa fas. Ja, ja. Ja, men! Kostym och gult, va? Ta upp laget! Dennis! Dennis Åhman, ta upp laget! Ta upp laget! Ta upp dig, gubbar! Fyll det! Klocka, Roman! Ja, fint. Men då får du ha hyllat ditt lag. Vi bjuder ju dig nu på en vins. Har den här vinsten nu låg? Kommer! Åhman! Jag kan inte se hur han tog sig till en spel. Yes! Ja då! Vi ska till sista matchen. Socky! Har alltihop Socky! Jobba, vi kommer här sen! Ja, kom tillbaka, kom tillbaka.